staden Sorrento bodde en gång en liten pojke som hette Giovanni. Och han var en fattig pojke. För du förstår, för pojken Giovanni var det ju livsviktigt att kunna göra livet. Ja, han gick ju ner på stan varje dag för att jonglera ner på marknadstorget. Här frukt och gröt, kom och köp, herr Baptista till er tjänst. Jag säljer äpplen, apelsiner och till och med meloner. Det är trist att gå på gatorna här, dag ut och dag in. Ja, du får komma ut i världen istället. Jag får jonglera för alla människor. Alla får skratta, vad roligt. Med mycket kärlek och passion har jag dansstig, jag tar ton. Jag reser land och rike runt, jag sjunger bara trams och strunt. Men i publiken blir det fler och fler. Nu vill jag evigt hjärta. Så fick Giovanni syn på en tavla. Där föreställde Jesus barnet famnen på sin mor. Och han liksom stannade till där framför tavlan och mötte barnets blick.